Då är man snart klar för sista del. På samma måte som vanlig logistikk ska föra till att laga ett produkt, så det är en produktion, så betyder det att runt den produktionen så är det en del processer. Så det är den grundläggande. Så du sätter samman olika processer. När ger en sammanhängande produktion där insatsfaktorer och råvara ända ut som ett färdigt produkt ut hos en kunde som är förnöjd. Runt den processen och den produktion är det en organisation. Stora människor som gör forskjellige ting, har forskjellige oppgaver. En del av den går langs produktion, altså ordensavtal. Men det er også sånn at det er styrt opp med et hierarki, at noen styrer opp på toppen, noen sitter i mellomleder eller på mellomnivå, og så er det noen som er på grunnplanet. Så de får se til begge to, altså både langs hele prosessen, men også ifra, overfra og ned på grunnplanet. Gjennom den prosessen av produksjon, i den organisasjonen, så flyter det informasjon. Så teknologien for å spre informasjon, det er viktig, og den enkleste er å si at du sender ut en beskjed, så kan du sende den ut av en høgtaler, og du sender den ut som en e-post, eller du kan kalle det inn og gi deg informasjon. Og det betyr da at du kommuniserer med noen annen. Jeg har vel ikke gjort det, men jeg liker alltid å starte med å si... Transport er kommunikasjon. For det betyr at du flytter personer fra en plass til en annen. Du flytter gods fra en plass til en annen. Så transport er fysisk kommunikasjon. Så personer flytter fra en plass til en. Gods blir flyttet fra A til B. Kommunikasjon trenger ikke alltid være fysisk. Så det er forskjell mellom de to. Så transport er kommunikasjon, men kommunikasjon er ikke transport. Og det enkleste er å si e-post i Molde X video og så videre. Det er jo et eksempel på kommunikasjon. Men jeg er her, og det sitter en plass der ute og følger med. Og det er ikke noen fysisk kontakt mellom oss. Den kommunikasjonsteknologien, den er ikke så ny som det sikkert tror. Den viktigste typen trådløs kommunikasjon for de fleste av oss i dag, tror jeg går via telefon. Jeg tror det bruker mer mobilen enn det bruker en laptop eller en iPad, eller hva det måtte være. Så den meste parten av trådløs kommunikasjon skjer nok via telefon. Hvis de kikker innom på NRK, så tror jeg at de har en dokumentar, jeg vil lette å spille det, som beskriver utviklingen av elektronikk, og kunnskapen om elektronikk. Går du langt nok tilbake i tiden, og snakker om rundt cirka 1850, så begynner de å utvikle seg en innsikt i elektronikk. Det er flere som bidrar, og det er litt synd å si det, men de mest grunnleggende bidraget kommer nok ikke hverken fra Marconi, kanskje mer fra Hertz, men det er en del engelske professorer som gjør en del banebrytende oppdagelser. Det som de kanskje ikke vet, for de er litt uenige om hva som gjør det, er at Marconi er ingen vitenskapsmann, det er Hertz. Men Marconi er en av de som får ære for å utvikle telefoni og trådløs kommunikasjon, for han gjør det kommersielt. Hertz, som vitenskapsmann, bryr seg ikke om det kommersielle. Marconi, jeg skal ikke si som sunnmøring, men Marconi har skjønt at dette går an å tjene penger på. Så han starter det.
Och det de då gör är att de lagar till ett, eller uppdagar plötsligt att du kan förmedla bölje genom ett rum utan att det är ledning mellan dem. Så du kan flytta information som är en form för elektromagnetiska signal som går genom ett tomt rum utan att vara fört genom det rummet av någon fysisk enhet. Och det är då Hertz och Marconi och en del andra är med på det. På den måten så får man telefon. Det har jag hört det flera gånger för, men poängen är då alltså att förrättningsintresse som Marconi stod för var i Drammen och blev avvist. För de mente att telefonen var ett leketøy för husmödre så hade ingenting att ta sig till. Nokia, när de utvecklade SMS som är en typ av trådlös kommunikation, fick omtrent samma tillbakemeldingen i starten. Men den viktigaste informationen, i alla fall i nödhjälpssituationer, må eller vill stort sett vara trådlös. Av den enkla grunden att infrastrukturen har brutit samman. Du finner inte en fast telefon som verkar för sådär och sådär. Men du har många möjligheter att kommunicera utan att ha fast telefon. Så det största problemet i en katastrofsituation är att infrastrukturen bryter samman. Och därför så må du ha ett alternativ kommunikationssystem som är trådlöst. Och det enklaste man har är då mobil. I gamla dagar så hade du walkie-talkie och olika radiolösningar och sånt. Men det är ingen tvil om att det här har mobilen tagit över stort sett på flesta områden. Så för mig säga något om de två sista områdena för nödhjälpslogistik. Eller där det kunde eller bör vara. Så ska man säga bit lite om vad är det som karakteriserar nödhjälps som logistik. Eller supply chain management lösning. Jo, det ena är att det är höga mål. Rädda liv, flest möjliga liv. Och i katastrofer så är det snack om många liv. Men de har inte tillräckliga resurser. De kan öva på. Men de allra flesta katastroferna har inte de grundlag för att säga om vad som är i färd med att ske. Och de har väldigt dålig tid. Och all hjälp och allt som ska ske har du väldigt kort tid på att ordna och få på plats. Så du kan säga att det är därför vi snackar om en egen logistik i nödsituationer. Och det är alltså att du har väldigt kort tid och du har väldigt osäker grundlag för det du håller på med. Och så är det ingen tvil om att det är politiserat. Haiti med en president som går av. Och de får en, jag tror det var en reggae-musiker som täcker över. Så en, det politiska systemet bryter samman. Det är kanske det viktigaste. Sør-Sudan bryter ut av Sudan som en konsekvens av den konflikten som är i Sudan. Rwanda kvittar sig med en president och pröver att få den, alltså Hutuen pröver att ta över styringen av landet. Och så går det väl 10 år tror jag, så övertäcker Tutsian att det. Så mesteparten av det som sker runt en katastrof, nästan oavsett hur det är, vill ha, kan man säga, ett överordnat politisk aspekt som gör att det är omöjligt att tänka sig att detta sker utan att politik uppstår och blir skapat och gör det vanskeligt. Så är vi tillbaka till Mats Gilbert. För att genomföra en aktion i nödsituationer så tränger du mänskliga resurser. Men det är alltså ett 24 timmars hela dygnet aktivitet så länge katastrofen är där. Och när du vet att de framdeles sliter med att rida upp ett jordskälv på Haiti nu, så det är snart 5 år efterpå, så säger det sig själv att det är inte de personer som är inne från starten som kan vara med nu. Och det betyder att det fortlöpande må vara folk som har in
og ut. Det skjer under ekstreme forhold. Det skjer gjerne under særs vanskelig forhold, så det er et sterkt fysisk press. Det handler om å ta vare på å sikre liv, eller for å si sånn, unngå at folk dør. Og det betyr at du kan redde liv, og det betyr at det er et sterkt kjenslemessig engasjement. Og ingenting av dette her ligner vanlig logistikk. Det store problemet i sånne nødhjelpssituasjoner er tilgangen på Mats Gilbert. Det er rett nok sånn at Mats Gilbert kan stille opp på rimelig kort varsel. Men de høyt kvalifiserte personene de trenger er veldig ofte i en vanlig jobb og må erstattes i sin vanlige jobb for at vi gjør det. Men Mats Gilbert har gjort at det er en, et ekstremt viktig mål å nå og stille opp på kort varsel. Han er en høyt profilert person, tidligere politiker, og har vært politiker i kommunestyret i Tromsø. Så han har i tillegg en ideologisk grunn for å være med. Og da tror jeg en styrke i dette tilfellet her, for det betyr at han gjør sitt ytterste for å være med. Så det du kan få fat i er kvalifiserte personer som er villige til å stille opp, og det er sannsynlig lettere å motivere de som har en ideologisk bakgrunn for å stille opp. De har enda større interesse av å gå inn i det. Og medisin, altså Leger uten grenser, er et eksempel på det. Folk stiller opp i kortere eller lengre perioder og gjør en jobb, ikke spesielt godt betalt, men som gir gode resultat. Så det er det store problemet deres. At de trenger kvalifiserte personer, men det er ikke flust av dem. Så kommer det andre problemet. Dette er kostet. Skal du få midler, så må de samles inn. Den enkleste måten å få fokus på det, og få samlet inn midler, det er at det er mediefokus på det. Jeg tror den eneste unntak jeg kommer på i full fart, det er Frelsesarmeen. For Frelsesarmeen har et system der de driver og samler inn, spesielt rundt juletiden, samler inn penger. Men det er også et innsamlingssystem som de kaller Fretex, som i utgangspunktet skulle være klær, tekstil, men i etterkant har fått mye mer. Så de samler inn midler, enten direkte, gjennom disse grytene som står ute ved juletiden, eller ved at folk gir klær som de ikke lenger bruker, og som de selger i butikker, og på den måten skaffer inntekter. Og så selger de til, jeg tror det er krigsropet, der de skaffer penger. Så de fleste hjelpeorganisasjoner, de får penger når katastrofen oppstår, så de har ikke det i forkant. Det betyr at de har lite å ta av. De har ikke noe fond som de kan bygge opp. Det er ikke oljefond å hente, for å si det sånn. Midlene får de først og fremst når det står, når det er en katastrofe på gang. Og de fleste av midlene de skal ha, både til aksjon og eventuelt bygge opp til litt fremtidig, må skje mens hjelpeaksjonen foregår. Og derfor så betyr det at midlene de trengte for å gjennomføre aksjonen egentlig ikke kommer før etterpå. Og derfor snakker de om å styre likviditet eller skaffe kredit som en av de viktige problemene. Og det betyr jo at det kommer jo inn, for de gjør ikke alle jobben selv, så det er nye aktører som kommer inn. De skal jo ha betalt for jobben. Og den jobben så klarer ikke hjelpeorganisasjonen å skaffe midlene til før etter at aksjonen er avsluttet. Så de må sørge for at de aktørene som er inn, enten får penger, likviditet, eller kredit, lån, for å gjennomføre den delen av hjelpeaksjonen som hovedorganisasjonen styrer på bakken. Fordelen med å være en sånn organisasjon er at det blir et press om å stå sammen. Alle kjemper for det samme målet. Og det er mulig å identifisere seg med det målet. Slik at de som er donorer eller støttespillere, for det er ikke alle så sikre at de gir, men de er med på å støtte og
står bak dem, de har et samlende fellesmål. Det betyr at det er veldig sjelden diskusjon om kan du gjøre noe annet, kan du endre aksjonen eller organisasjonen. Og så er jo det som skjer, at du krysser landegrenser. Og det betyr at det der du skal ha fram, teker tid. Så du må vente på leveringen. Så risikerer du, for dette er jo et helt spesielt opplegg, og du trenger ikke å se på det som skjer mellom Russland og Øst-Ukraina for å få fram poenget. Men det betyr altså at de sender gjennom et tollklareringssystem ting som blir og vil bli kontrollert. Og i og med at dette er noe helt spesielt, så tar det lengre tid, for du må ha ekstra mange kontroller. Så er det vanskelig å få oversikt over hva de har, hvem det er, og hva til hver tid på vei til. For det bør jo helst komme frem til der hjelpeaksjonen foregår. Og så er det ikke lett når det skjer under sånne forhold, der du kan si alt så går an å redusere framføringen av det som trengs, forsyningen om du vil, gjør at det blir vanskelig å få til en samhandling. Så normalt så tar det lengre tid å få ting fram. Men hvis du husker innkjøp fra sist, så er det en ting som også gjelder for katastrofehåndtering. Det er viktig å ha gode relasjoner til de partnerne du skal bruke. Få gjerne til et insentiv som gjør at de partnerne gjør en ekstra innsats, og får kan si, hjelpeaksjonen til å gå raskere fram, eller kan si, hjelpearbeidet blir drevet bedre og raskere fram, og det er enklere å få gjennomført katastrofehjelp. Så det handler lett og slett om å opptre som om du er i en innkjøpssituasjon, og det er jo du for så vidt, for alt har ikke du selv. Da er vi over på folkemord, og vi har brukt Rwanda i 1994, men la meg nå spørre, vet jeg hva som er det største folkemordet som er registrert? Og da fikk jeg 5 sekunder til å tenke på det. Nei, det er ikke det folkemordet som skjer fra 1915 til 1917 i Armenia, i det som var et tyrkisk landområde, og som gjorde at Nansen og Quisling, som jobbet sammen med Nansen, fikk en veldig viktig rolle. For det de gjorde var at de skaffet pass til armenere, sånn at de kunne overleve. For selv om ikke Tyrkia vil gå god for det, så er det vel ingen som utenom tyrkere ikke er i tvil om at det skjedde et folkemord på armenere som tyrkere stod bak i 1915-1917. Hvorfor tok ikke den internasjonale straffedomstolen da opp? Så er svaret, det skjedde i 1917. Den folkerettslige traktaten som FN vedtok kommer i 1947, og selve domstolen ble opprettet i 2002 i etterkant av det som skjer i Jugoslavia. Og nå har jeg fått et minutt til å tenke på, hva er det største folkemordet som har skjedd? Jo, det skjer under, det begynner før, men under 2. verdenskrig, med 6 millioner jøder. Men jøden er ikke de eneste. Det blir i tillegg en del andre folkeslag, blant annet det som jeg kaller romfolket i dag, er en del av det folkemordet. Homofile er en del av det, sånn at det var flere grupper, men den store gruppen som ble myrdet av tyskere på grunnlag av ideologien til det tyske nazipartiet, er jøder. Sannsynligvis minst 6 millioner. Systematisk, planlagt. Og det vanskelige er å skjønne hva er det som gjør at sivile personer går inn i et sånt drapsmaskineri og kan fungere både mens det skjer, men ser ut til at det kunne overleve i etterkant. Ebola er den siste typen katastrofehjelpen til kom. Det er altså en smitte som sprer seg lett mellom mennesker, men som er lettere å spre i områder som er fattige, der immunforsvaret er
släcka på grund av lite mat och så vidare. Och då ska man ta med oss figur 3 i den ena av jag hade tagit med figur 3 här. Nej. Så kan vi se. Men det är mina papper. Ja. Det var ju den som hade för en stund sedan. Det här med preparedness. Alltså det att öva sig och svara på en katastrof och rehabilitera och etterpå. Så bara bla lite bak så finna. 3-2 säger något om denna processen. Ja? Du ska förebygga dig på en katastrof. Du ska kunna svara när det sker en katastrof. Och du ska kunna styra den katastrofen eller hjälp som trängs under katastrofen. Och till det så tänker du personer, human resources, brains eller knowledge management eller knowledge management, alltså personer som har kompetens går in i hjälpaktion för att göra jobben. Och för att få göra jobben så är vi då på Mats Gilbert som är en person som kan operera. Och hvis de har en plass å operere, at de har det utstyr de trenger for å gjennomføre operasjonen. Det er logistikken. Så, fra den andre siden, så er det altså det samfunnet rundt der, som er samfunnet rundt hjelpeorganisasjonen først og fremst. Og den, det samfunnet rundt der støtter opp om hjelpeorganisasjonen og gir en nok kan si, finansiell støtte og finansielle ressurser. Det där kan för exempel brukas som utgångspunkt för examensutgåva. Och nu heter det att få lov att bruka alla skriftliga hjälpmedel, så vet jag vet. Så att det är ingenting det inte kan Amerika. Så uppgavetexten blir där rätt. Men det ska man ta under exekution, hoppas jag. Okej. Men denna här är fasen där du förebör dig på att en katastrof kan ske. Visar alltså att logistik är en del av det. I tillägg så kommer då allt det andra runt som gör att man kallar supply chain management. Alltså personer. Jag kan ta det här borta som jag hänger med allesammans. Det trängs personer med kunskap som man kan betala för eller för att skaffa finansiella medel till att det kan fungera. Och det är det samfunnet runt hjälporganisation och runt katastrofen som gör att du har något bildat att genomföra logistiken. Så logistiken är egentligen det som sker när du kan säga de ting som du trängs må försynas genom processen här. Och det är personer som ska utnyttja. Och de har den kunskap som gör att de kan utnyttja det. Och att det är medel nog till att du kan skaffa dig allt det du tränger. Och att samfunnet runt är villigt att stötta upp det. Och hvis du lurer på hva politisering kommer inn, så kommer det inn her. For hvis du ikke har støtte fra samfunnet rundt, så kommer du i hvert fall på en politisk konfliktsituasjon. Men derfor så kaller jeg det nødhjelps supply chain management for finansiering til med. Det betyr at figur 3-2 utvider nødhjelpslogistikken på samme måte som går det gärna med den ordinära eller traditionella, den vanliga kan vi kalla logistiken. Det blir alltså i verdikia. Och där är ett exempel på hur det ser ut. Och hvis detta här är då Rwanda, så är detta här en havneby som syns i Tanzania. Det kan gott hända att den centrala lagret ligger i Tanzania, för det är egentligen inte möjligt att ha det inne i Rwanda. Och där du har inne i Rwanda är det som är lokala distributionscenter. Det som man kallar sen, den tredje, alltså den primära hubben, den sekundära hubben och den tertiära hubben. Utifrån de lokala distributionscentret så har du så kallade
nödhjälpscenter. Och då ser du här att utifrån här så går dig varen eller dig ting du tränger i försäljningen. Så spörsmålet är hur du ska placera det och hur du ska fördela det ut i resurscenter är då viktigt. Och då ser man det som skedde på Haiti är ju att efter kvart så blev det inte möjligt att bruka flygplatsen i Port-au-Prince, huvudstaden i Haiti, men de brukar Santo Domingo som är huvudstaden i den Dominikanska republiken. Och det betyder att det centrala lagret ligger sannolikt utanför Haiti idag. Det är de lokala centri för nödhjälpscenter och för uttransport av det du tränger i försäljningsdagen. Problemet med Haiti är ju då att det har varit krig mellan den amerikanska republiken och Haiti. Och stort sett har Haiti tappat alla krigar, så det har aldrig varit något speciellt hjärtligt förhåll mellan dem. Och det gör att det i utgångspunkt är vanskeligt att få den nödhjälpslösningen. Och så har vi tagit med oss en figur som visar hur du kan hantera lokalt i ett hjälpcenter eller ett nödhjälpscenter försyningen till dig som tränger hjälp. Och det betyder att det är lätt att du för in till de olika nödhjälpscenter där du tränger som nödlidande, det som har varit offer för katastrofen. Och det är olika måter att ruta in på. Hela poängen är att laga ett system där det är raskast möjligt att få de försyningar som tränger till dig som lider nu fortast möjligt på plats och når flest möjligt. Men det må gå så fort som möjligt. Grunden till att rasta är rätt och lätt för att spara liv. Och vi har olika lösningar så gör de olika måter att få ner tiden och på den måten spara fler liv. Jag må tjata och göra något med den där rätta tasten min. Men du får alltså så kallad nödhjälpsdepå och du kan kika på de kopian som ligger. Då är vi nästan i mål. Kanske den viktigaste uppgåva i en katastrofsituation är att hindra spridning av sjukdomar. För hux, de har överlevt, men kanske så vitt de har överlevt, de är extremt utsatta för sjukdomar, smitta och så vidare. Så det är det första problemet som uppstår. Det andra problemet som uppstår är att ska du kunna sikra livet där, så må de ha tillgång på rent vatten. För det som sprer smitta, bakterier och karamatörer, det sker vid att vattnet inte är rent nog. Och en del är då att om vi inte har sanitäranlägg på plats så sprer du rätt och lätt smitten ut genom vattensystemet och det är kanske den farligaste. Detta är den rena logistiken som sker runt en katastrof. Det som deltar i arbetet är mer en del av en supply chain management som jag sa i stad. Personer med kompetens som är finansierat av samhället runt som gör att logistiken fungerar. Tanken på denna typen tänking runt logistiken är alltså en del av värdekedjetänkningen som finns i goda. Då har man kommit i mål med den extra biten av pensum. Och då kan man säga att man är egentligen färdig med det som man kan kallas global logistik. Därför så passar det greit att vara på exekution denna vecka som kommer. Och att man tänker kapitel 11 och 12 i nästa vecka som snackar om vad är det som kännetecknar det globala logistikmiljöet? Alltså logistik i internationellt kontinentkryssande sammanhang. Och vad slags strategier ska ett sällskap välja när de inte längre producerar och hämtar in utstyr, komponenter, råvaror lokalt men hämtar i internationellt. Jag tror att Rolls-Royce är den mest internationella av dem så det är kanske mest de som kan vara utgångspunkt för nästa föreläsning. Vi må i löpet av måndagen bestämma oss för när vi ska ha en uppsummeringsföreläsning i Ålesund. Så
som ska avsluta kursen. Men i tillägg låt Erika få köra igenom examensrätten, i alla fall för i fjol. För det är det som blir malen för ett examensrätt. Och då ser det för mig att jag är klar att lägga det ut i på nästa vecka. Uppsummeringen av det projektet du ska skriva, det är ju jättekant av exekution. Och det är i alla fall det som möter upp har fått beskjed om att förbruka med att laga en del spörsmål. Det är spörsmål jag får det svar på och det är svar jag får in i projektet. Men det har en möjlighet att också supplera i tillägg till det det får höra vid att ha en uppföljningselement i arbetet med projektet. Normalt har man önskat oss följande att projektet är på cirka 6-20 sidor med en inledning och en källdehänvisning, men att mesteparten av det, cirka 5-6 sidor, handlar om själva projektet. Så jag har lite tid att skriva, men jag har en del ting jag ska skriva på. Jag tror man säger att inlevelsesfristen är för sista föreläsning, att jag har levererat in projektet när man har uppsummeringsföreläsning i Ålesund. Men det kan vi diskutera. Tack för idag.